Tjena niomannaspelare och tjena niomannatränare. Okej, anfallsspel och spelet när vi har boll ska vi prata om i den här videon. Och självklart då på niomanna. Vi kan hoppa rakt in i det egentligen, för på planen som vi ser då framför oss så har vi någon form av grunduppställning kan man säga. Typ så som vi kan ställa upp när vi har avspark. Så att vi ser ju här då att våran striker står redo att göra avspark. Och vi har laget runt omkring uppställda på sina positioner. Så att som vi vet, vi har en målis, vi har en mittback, vi har en vänsterback, högerback. Två stycken balansspelare, en högerytter, vänsterytter och en striker. Och det här brukar man ju då rent formationsmässigt beskriva som 3-4-1. 3-4-1. Och sen när vi äger boll och kommer framåt i planen, vi kan skifta över och titta så här, så har vi ju pratat mycket om det här om att blomma ut. Vi vill ha spelavstånd som inte är för tajt. Står vi så här så blir det lite grötigt och så vidare, utan vi vill som sagt blomma ut och få längre spelavstånd mellan oss. Så att vi kan få de här längre passningarna och hitta uppåt i planen. Pratar också om de här trianglarna. Så att här är det ju perfekt med trianglar överallt. Viktigt att tänka på här på nio manna när vi bedriver anfallsspel är att våra båda innermittfältare, alltså balansspelare, får inte trycka upp samtidigt. Utan måste hänga lite granna efter varandra. Så att en går och en hänger. Så att när vi drar igång från eget mål från mittback så här, så är det bra om vi blommar ut precis på det här sättet. Vi pratar ju också om korridorer. Fem stycken har vi. Vi har här höger ytterkorridor. Vi har höger innerkorridor. Vi har den centrala korridoren. Vänster innerkorridor. Och vänster ytterkorridor. Och här vill vi egentligen att våra vänsterbackar breddar ut rejält till ytterkorridoren. Våra yttrar här kan hänga lite här i innerkorridoren. Och som sagt, det här är riktlinjer, men någon form av tanke i varje fall. Och sen så att vi har strikerbalans i den här liksom centrala, mer centrala korridoren. Och självklart också mittback. Ytterligare när vi kommer ännu längre fram i planen så vill vi ju egentligen trycka upp vår försvarslinje till varje fall till mittlinjen. Det är ju också beroende på matchbild hur det ser ut och så vidare, men det viktiga är att vi inte blir hängandes så här och har den här liksom tomma ytan på mitten, utan att vi håller ihop laget. Det vill vi alltid göra. Så det är viktigt att mittbacken styr spelet lite grann. Att påminna folk om att trycka upp eller falla tillbaka beroende på hur det ser ut. Helst i ett samarbete med balansspelarna och styr upp hela laget då. Vad vi också vill se här på vårt niomannaspel, det är att våra ytterbackar vågar överlappa. Och då är det samarbete egentligen mellan ytterback, eller vänsterback i det här fallet, och vänsterytter. Så att vi vill se den här typen av spel där vi spelar in och så vågar vi gå i djupet där, komma på ett överlapp. Och självklart så får ju vänsteryttern då kanske bli lite hängande här när vänsterbacken kommer runt här på kanten. Och så fyller vi på med folk i straffområdet för inlägg och avslut på mål. Så tänk på det, överlapp. Vi ska se till att öva sånt också på våra träningar, hur överlapp går till och hur vi kan tänka i det spelet. Men nyckeln är verkligen det här samarbetet. Ytterpositionerna här, vänsterback, överlapp, yttrar och ett tajt samarbete mellan balansspelarna också. Vem går, vem stannar kvar och så vidare. Överhuvudtaget. Anfallsspel handlar ju mycket om kreativitet och
passningsspel och sådana där saker. Så att det vi har tittat på i videon, det är inga fasta regler, men det är någon form av guide att ungefär så här kan man tänka då i vårt anfallsspel. Bra, jag tror det räcker för den här videon, så kommer vi säkert få tillfälle att komma tillbaka och prata mer anfallsspel sen. Men vi stoppar den här videon för idag och tack för att du kollade. Hej!